Nu ska det handla om förfalskad konst. Det är faktiskt ett allvarligt brott som kan ge långa fängelsestraff. Och vi hängde med polisen som tillsammans med en konstexpert undersökte misstänkta tavlor som Auktionsverket i Stockholm hade fått in. Vad säger du om motivet på den? Ja, motivet är ju ganska typiskt Bengt. Med de här ögonen och profilen här som oftast fanns på höger sida. Vad är signaturen på den målningen? Vitt mot svart. Det har jag aldrig sett förut. Dessutom väldigt kladdig, va? Du suckade när du såg den först. Ja, det är hemskt. Det är förskräckligt. Ja. Oj. Och se, det är ju inga penseldrag alls. Det är ju bara rört ihop, också förskräckligt. Ja, det är ju ingen harmoni, men det är ju ingen tvekan om att den här har inte Bengt gjort. Den här måste ju vara några år gammal i alla fall. För det händer ju att vi får in såna här när inte färgen har torkat på än. Och de till och med doftar, för han har varit död i över 4 år. Ja, precis. Ja, här inne har vi ju pågående ärenden och en del av sånt som ingår i referenssamlingen som vi inte är klara med. Men som du ser så är det ju inte bara målningar, utan det kan ju vara annan konst också. Ja. Skulpturer och sådana saker som vi jobbar med. Den klassiska utredningen går ju så tillvida att man har en målning som har hängt hemma hos ens föräldrar i många och herrans år. Och sen så går föräldrarna bort och så tycker man då att när då går vi och försöker sälja den där, så bär man iväg den där till ett auktionshus. Och så står det kanske Bruno Liljefors på den. Men då tycker deras experter att nej, den här är inte riktig. Då ringer man till oss och då åker vi ner och tar den i beslag. Vi försöker ju då följa proveniensen på den och så, men oftast är det ju så att den där kan ju vara köpt någon gång på 40-50-talet av ens föräldrar eller någonting sånt. Så det gör ju att vi sällan får tag på den som fysiskt har hållit i penseln. Då är det viktigaste att vi ser till att den blir förverkad. Bränner ni upp den då? Eller? Ja, eller slår sönder den. Titta, här är en Carl Larsson. Här hänger en Carl Larsson. Ja. Eller en påstådd Carl Larsson. Den där var ju på väg att säljas då på ett auktionshus här i stan. Historien bakom det hela är ju då att en person kommer och säger att stopp nu, jag har ju originalet hemma. Jaha. Ja. Och den här hade ju passerat auktionshusets experter i tron av att den skulle vara riktig. Så man kan ju se här, vi har ju sparat den här utropslappen då med utropspriset mellan 800 och 1 miljon. Men det var någon som kanske skulle ha betalat en miljon för den här då. Risken är ju den. Ja. Här har vi ju då till exempel ett antal falska Tapier och Miró. Mm. Tapier då, som var en konstnär, han använde ju ibland både fingrar och fötter när han målade, va? Och det gjorde ju den här killen också. Man kan ju se här i den här tavlan hur han använt sin hand, va? Men han kunde ju inte neka till att han hade gjort den, för det hade vi ju hans fingeravtryck i målningen, så att säga. Ja. Så det kunde ni tog honom på det? Ja, alltså. Jo, kan man säga. Ja. Så han kunde inte gärna neka till det. Inte särskilt smart. Nej. Annars då är det ju inte särskilt intelligent att ge sig på levande konstnärer. Men här har vi exempel på det då, Yrjö Edelman. Där upptäcker han själv hur en av de här är på väg att säljas på ett auktionshus. Och ringer då till oss och säger att nu håller de på att försöka sälja en falsk målning som de påstår jag har gjort. Och det är först när man skriver dit signaturen, ja, som det blir ett brott? Ja, så är det. Vad har det här för någonting då? Ja, här är en rätt gammal historia, men det då ska föreställa Amelin. Det är ju en känd svensk konstnär. Historien på de här är att det var en man i Göteborg som erkände på sin dödsbädd att han hade gjort
500 stycken sådana här, och tittar man väldigt noga på de här två så är de praktiskt taget identiska. Sammanlagt så har man väl genom åren hittat ungefär 50 stycken. Det betyder ju då i korta slängar att det hänger omkring 450 stycken sådana här hemma hos folk i tron av att de har en äkta Amelin. Så då ska man vara lite vaksam om man nu inser att man har en sån här på väggarna? Ja, det är klart. Man ska i vart fall inte försöka sälja den. För att då riskerar man ju att göra sig skyldig till ett bedrägeri. Nej, men titta här. Hör, stopp och belägg. Här är en till. Ja, här är ju en till. Oj, oj. Där, den är på... Här har vi en duk. Där har vi en duk. Jaha. Och vad händer nu då? Ja, i och med att det är klarlagt att vi har kommit så långt, då fattar jag formellt beslut om att ta dem i beslag. Så vi tar dem med tillbaka till polishuset. Där startar sen själva utredningen. Auktionsföretaget får ju plocka fram handlingar då som visar vem som har lämnat in dem. Och så får vi börja prata med dem och se om vi kan följa proveniensen på dem bakåt. I bästa fall om vi kan hitta den som fysiskt har hållit i penseln helt enkelt. Bengt Lindström är den konstnär som blir mest förfalskad i Sverige. Ja, det kan nog stämma. Den riktiga får ju hyggligt betalt för sin konst. Och han är ju så där tekniskt inte omöjlig att ge sig på, så att säga. Mm. Amelin, den riktiga Amelin, han har ju gjort säkert lika många såna här riktiga då. Alltså blomkruka med blommor. Stilleben som den här förfalskaren har gjort. Och det här är förfalskningarna. Hur kan man se det? Ja, det är olika. För det första är de ju inte tillräckligt bra. Va? Nej. Och sen så är det såna här saker som att det är färg på kanten på ramen här. Och samma färg som sen finns på målningen. Och Amelin, liksom de flesta andra konstnärer, de sålde ju inte ramade tavlor. Sen upptäcker du att på sina ställen här så lyser duken fram. Så. Ja, det finns ingen täckfärg under den här själva konstverket. Mm. Han hade väl lite bråttom den här. Det kan jag förstå om man ska göra 500 sådana där. Mm. Att det tar ju en stund. Han hade väl göra en dag med varje då. Vad kostar sådana här på auktioner? Ja, är de äkta då? Va? Så ligger de ju i storleksordningen 100 000 kronor. Men de här är inte det. Och nu tror då polisen att det finns en 450 såna här i svenska hem. Ja. Om man nu har en sån här, vad ska man göra då? Ja, egentligen, det är ju ett brott. Va? För det är ju en signaturförfalskning som hänger där. Va? Ja. Och den där ska ju förstöras. Eller i vart fall ska man göra klart genom på målningen att detta är inte en Amelin. Ja, då ska man naturligtvis lämna in den då. För polisen vill få bort den från ja, marknaden. Ja, det är klart det. Mm. Och det vill nog konstmarknaden också. Men jag har svårt att tro att särskilt många kommer att välja det alternativet medvetna om konsekvenserna. För att sannolikheten för att de ändå ska kunna skicka den till nästa, den är betydande. Va? Och den kanske har någon slags dekorativt värde. Och om de man umgås med inte är så där alldeles insatta så kan de kanske tänka köpa den och tycker att det här var ju verkligt märkvärdigt. Men tror du inte att många är ärliga nog att antingen kryssa över det där eller kontakta polisen? Nej, jag tror inte det. Va? Men det beror ju på den här yrkesskadan som vi pratade om i början av programmet. Ja, nej, utan de lär nog behålla den och försöka glömma alltihop. Du kan prata hur länge som helst om det här, ja, hör jag. Ja, det men är vi hinner inte mer, för nu nej, är det slut. Ja, utmärkt. Ja.